klart. Ett. Två. Kör! Och de är iväg i kvällens första löpning. Brilla för 4 LNC CK som galopperar. Galopp även för 7 Hövding Sting. Till spets nummer 1 Galad Smiling. Utvändigt om den är nummer 3 Twins Magic. Som tredje finns nummer 9 Grace Line. Det bakom 5 Gina Journey. Diskvalificerad nummer 4 LNC CK Li Nymåker. Körning där fram i täten mellan Jörgen Lånensson och Johan Untersteiner. 2 hästar, 1 Galad Smiling, 3 Twins Magic kommer upp till 500 meters passeringen som har öppnats på kilometertiden. En 15,4, voltstart lägsta klassen är det vi snackar om. Som andra häst är andra spår, nummer 8 Full Metal Jacket. Har på sin insida nummer 10 Antonio Symphonic. Fjärde invändigt för 12 Tussi Lago. Då är galopp för nummer 5 Gina Journey. Fortsatt i ledningen nummer 1 Galad Smiling. Tiotalet meters lucka ner till andra hästen som är 3 Twins Magic. Vi har som tredje gäst på innerspår nummer 9 Grace Line. En 15,4 första 5 blir till en 16,6 första varvet. På ett Galad Smiling och Jörgen Lorenzo. Som första gäst i andra spåren nummer 8 Full Metal Jacket. Tredje utvändigt för 10 Antonio Symphonic. Som tredje häst i andra spår nummer 7 Hövding Sting. Fjärde invändigt 12 Tussi Lago. 7 hästar med 700 meter kvar till mål. Han eldar på det fram i täten med 61-8 Galad Smiling Jörgen Lorentzon. Uppe som andra häst nu nummer 8 Full Metal Jacket. På väg via tredje spår nummer 7 Hövding Sting som hade markförlust inledningen. I rygg på ledan 3 Twins Magic. Tredje invändigt 9 Grace Line. 1500 meter en 17,7. 1 Galad Smiling leder. Rygg på ledan nummer 3 Twins Magic. Som första häst i andra spår nummer 8 Full Metal Jacket. Via fjärde spår kommer då nummer 12 Tussi Lago. 1 Galad Smiling, 8 Full Metal Jacket. I vida spår nummer 12 Tussi Lago. 8 Full Metal Jacket har kopplat greppet. Ute bakom 3 Twins Magic. Mitt i banan 12 Tussi Lago. 3 hästar med chans där med 50 meter kvar till mål. 8 Full Metal Jacket. 12 Tussi Lago. Stanley Kubik. 8 Full Metal Jacket. André Eklund.
Häst är talangfull, men har mycket problem med skador tyvärr. Har du köpt in den? Ja, jag har köpt in den, ja, privat, ja. Efter Formula One? Ja, stammen är kanske sådär, men han har otrolig exteriör och ett väldigt bra djup. Och nu kollar man hans frammotor så är det en otrolig motor i fram. Prata lite mer allmän svenska kring det här. Djup och frammotor, vad ska vi titta på hästen då? Nej, man mäter från manken och under magen. Och ju mer brett det är, ju större motor har de, ju mer lungkapacitet har de, ju bättre det är hästar. Så att ju större plats för lungorna det finns, ju större lungor har de? Ja, och då är det riktiga hästar har det. Hur tränar du den här? Jag har kört lite banjobb, har gjort mycket med nu bara för att försöka få honom till start. Men nu ska vi lägga om träningen lite sen och köra lite sandträningar och alltihopa. Men jag har kört lite mycket 3000 meters jobb med för att få en start klar. Hur kul är det att träna häst? Jag älskar, jag har hållit på med det i 25 år nu, så att jag älskar att träna häst. Och gillar hästar som har bra kapacitet, det är roligt att träna om. Grattis! Tack! André Eklund i Knutssons rödvita färger. Gratulerar! Tackar! Vad han går igenom ditt huvud i sista sväng där? För då snubblade han och for och galopp och tjuff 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 såg ut som från sidan i alla fall. Hur kändes det i det läget? Ja, i det läget så kände jag att han vinner loppet. Men så sagt, på ett steg så kotar han över och snubblar helt enkelt. Men hittar rytmen igen, det är ju 50-50 och att de gör det i de farterna liksom. Så att det var tur i oturen. Och sen direkt efter slängde du en relativt självsäker blick över höger axeln. Vad var det du hade i tummarna egentligen? Nej, men jag hade han med mig och jag kände att jag hade kraft kvar och det hade jag hela upploppet ner. Men jag ville hålla han modig då så att inte han skulle kota över igen och galoppera. Ju modigare du håller hästen och skärper upp dem, ju mindre risk är det att det ska hända igen då så att säga. Så att, hur gör man en häst modig i slutstriden? För då borde väl hästen ändå vara trött och kanske liksom sådär. Hur jobbar man då? Nej, man ropar lite på han och man petar lite med pisken liksom och försöker skärpa upp han och framförallt i munnen att du jobbar upp han så att du har ett bra tag i tömmarna helt enkelt, ja. Hur kul är det att vinna loppet Burner då? För ni har ju en väldigt professionell relation när det gäller Knutsson Trottings hästar. Det här är väl liksom ändå lite mer kanske slänga käft-diskussioner kring sånt här, eller hur funkar det? Nej, men det är absolut det roligaste efter egna tränarsegrar, så är det att vinna ett Bernie. Framförallt också eftersom att han alltid hör av sig till mig när han har kört något riktigt bra jobb. Och sen tävlingsdagar så kommer alltid Matteus och undrar vad jag har för information om Bernies hästar, om han har kört något monsterjobb och sånt där. Så Bernie ringer direkt och säger, nu jäklar har vi kört här. Ja, det missar han aldrig. Det verkar stämma rätt så bra. Ja, han är där säker, Bernie. Grattis! Tack! André Eklund vinner med Björn Norens och Knutsson Trottings Full Metal.